herrfinal. 51:an, Saike. Som har suttit där länge nu. Och nu kommer också Jo Waldner in i år. Så är det klart för finalen i herrsingel som 1923. Där möts nummer 123, 8 på världsrankingen, Jan-Ove Waldner, Sverige. Här kommer de. Ulf Bengtsson, Thomas Berner, förbundskaptenen. Och vem är det där? Erik Lind finns där. Och Johnny Åkesson längst till vänster. Som är från Helsingborg. Jan-Ove Waldner från Vårby, söder om Södermalm, fyllde 18 år i oktober och var Europas bästa junior i flera år. Den bästa junior som Europa någonsin har haft och vann singeltiteln 3 år i följd, senast då i Malmö i somras. Nu är han senior. När han slog igenom i sock, det är 3 år sedan, i Karlskrona. Då var han alltså bara 15 år. Och en tvärhand hög. Jag kommer ihåg, han var 154 centimeter, men han sa 155. Nu vet jag att han har växt upp att han är 1,75. Och Gio har väldigt fina meriter redan. Fast han inte mer än har hunnit. Han blev ju senior den här säsongen. Han var alltså i final i Budapest, Europamästerskapen, för 1,5 år sedan. Förlorade han mot Appelgren, 3-2. Sen vann han i Korea i Seoul en stor internationell tävling över Erik Boggan, Amerika. Det är enda gången som Gio har vunnit en stor tävling. Han var ju finalist i Budapest. Och sen var han på Barbados. Eller vi kallar för Barbados. Och det var han i World Cup och förlorade också då i final mot Appelgren, 3-1. Och sen alltså i sin fjärde stora final här i Göteborg i Sock. Där Saike har varit i final mot Stellan Bengtsson som sagt. Och Stellan vann med 3-2. Det var Saike helt färsk faktiskt. Han var nog bara Kinas 5:e, 6:e man. Han gick till final i Västerås. Ja, här tror jag att det är ganska viktigt att Gio verkligen håller bordet från början. Försöker gå fram och använder sin föran. Han kan ju placera den i både rätt och fel hörn. Han får inte låta sig Saike börja bombardera, för då är det nog svårt. Så vi ska hoppas att han håller sig framme vid bordet hela tiden. Så du menar att om vi får se Waldner komma bort från bordet, så är det inte frivilligt, utan det är att han tvingas? Ja. Han kommer inte lägga sig frivilligt här bakom bordet? Nej, han måste vara där framme. Sen är det ju så med Gio att det är ju en av de största bolltalangerna vi har haft i bordtennissportens historia. Så han tycker ofta det är skojigt att springa omkring lite grann och göra bollar för det så kallade galleriet ibland. Men jag hoppas att han nu är det att vinna. Och bästa 5 set.
var en bra serve, va? Och nu ska bli intressant att se hur kinesen kan returnera Gios servar. Det var en fin blockering. Att Kina är väldigt duktiga, de har så många bra spelare. Men kan man få dem under press, som att man leder med några bollar, så blir de mera mänskliga. Kan de dra ifrån och leda med 3-4 bollar, de är nästan omöjliga, men man måste försöka hålla sig lite före. Och lite före är Gio i varje fall nu, när kinesen ska serva 4-6. Chansade Saike med att lura Waldner med en mycket snabb serv, men den blev ju för lång. 9-7. Fin toppat forehand. Tvekade i och vågade inte sluta sin backhand. Då är det 9-11. Sysaki i kapp då. Lika 11. Och så leder Saike. En serv kvar. Kanten det. Kinesisk ledning. Gio ska serva 12-13. Lika. Nej. 14-13 och Gio har gjort 2 poäng i följd på sin serv. Han har servat mycket bra här idag. Den gick ner och ut. Ja, den här poängen nu som är kvar, en serv kvar, han behöver den poängen. Ja.
14-16. Spännande boll. Kinesen vann 15-16. Bra Gio. Han hinner ibland över på backhandsidan. Smita över där för att få komma åt med sin forehand som är säkrare än backhandslaget. Gio gör en poäng på tack vare ballongplockning. 15-18. 16-18. Ledning 19-16 när Gio ska serva. Typ 16 fyra setbollar för Gio. Och han vinner första set. Bra gjort. Och han har lett hela tiden, utom en gång. En gång ledde Saike med 13-12. Och så kom då Waldner tillbaka och vinner 21-16. Jag tycker Gio har spelat precis som man ska göra hela tiden. Han har läggat på och inte låtit Saike komma fram. Det har väl inte varit något större skönspel än så länge, men det är inte det det gäller. Här gäller det att vinna. Och hans taktik har varit fantastisk. Här är en bra boll när vi ställningen 3 lika. När Gio gjorde den här snabba reflexen, backhand, halvvolley, en blockering. Och här är tränaren till vänster, Sienting. Världsmästare i singel 1973, 10 år sedan. Över Kjell Johansson i en minnesrik final. Där ser ni när Waldner vann. Gjorde 2016. Och nu börjar han serva i andra set. Det var ett sånt där läge annars som han inte brukar missa. Saike 3-2. Jag förlorade alltså aldrig sitt servegame med 3-2. Den går in. Bra av Gio! Ja, han har alltså gjort ett par poäng på sin ballongklock. Men som ni förstår så får det här inte bli hans taktik. Det var ett olycksfall i arbetet, men det är bra när olycksfallen går så bra. Thank you.
3. Han har mera överskur på den där fåren än vad kinesen anar. Det är 5 lika. Gio ska serva. Han förlorade sitt förra serving med 3-2. Gio hade ju, kan man kanske säga, för något år sedan världens bästa servar. Och sen med den här nya regeln som har blivit så blev han lite sämre. Men det verkar precis som att han har förbättrat dem igen. Så han har vunnit mycket mera servar än han har gjort de sista månaderna idag. Den nya regeln innebär att man måste, när bollen och racket träffar varandra, så ska det vara inte bakom bålen. Förr så kunde man ha armen och bollen bakom sig och skymma motstånd och så vidare. Nu måste man ha det jämnt. Och så får man inte hålla handen under bordet, utan man ska se bollen hela tiden. Åtta lika. Saike en serv kvar. 10 lika. Helt tveklöst. Liv och sitt sörgen med 3-2. 12-13, Saike. Servar 5 gånger. Förlorar en hel del bollar Gio där framme, men jag tycker han ska fortsätta vara kvar den. Han får inte gå bakåt, utan det är bättre att spela på lite riskmoment. Oh. Kom plötsligt en rak forehand. Saike var aldrig i närheten av den. 14 lika. Aj då,
Oj, oj, Gio gick på två servar direkt. Och är under 14-16. Ja! Sån där blockering, 15-16. Och lika. Oj, oj. 17-16. Tre raka poäng i serven där har han tagit. Nej. När Saike ska serva. 21-16 för Gio i det första setet. Bra överskruv, en väldig fart på bollen. Oj, vad fräckt. Tre setbollar för Gio. Samt har han inte andra sätt också. Med en kolossal slutspurt här. Han låg under med... Ja, det stod 16 lika, det stod 17-16. Han tog här 5 poäng i följd. Och Saike ska byta spade. Och de har ju en 3-4 inspelade racket där. Här får vi se Gios ballongplock när han gör den där poängen som gav en applåd på flera minuter. Jag hoppas att svenska lagledningen har sett att Saike böt racket just nu. Man kan använda olika material och ha det till det. Hoppas att grabbarna har uppfattat det hela gången på länge. Han har helt rätt att göra det, men han ska visa upp den för motspelaren och domaren. Har han gjort det? Nej, inte vad jag har uppfattat. Då ska vi se, tredje set 0-0. Serva. 2-3. Tre lika. Den går in.
Nej. Tre fem. Bra serv. Och det är fem lika. Nej. Vad hände där? Jag tror att hon dömde som netsör. Bollen går om alltså. 4-5. Nu är det fem lika. Och Gio fortsätter att spela bra och vågat. Ja, hans taktik är perfekt. Det är bara att hoppas att det håller. Men han spelar 100% riktigt just. Saike hade servat korta servar flera gånger i rad och så tog han en lång och det var inte Gio beredd på det. Fem servar för Gio nu. 6-10. Saike spelar snabbare och fortare just nu också. Han vill få ett övertag. Wow. Hopp, den kom över och går om. Poängen till Saike. Uttal. Bortfintad. Saike. Vi inriktar oss på kinesisk sättseger här. Och sen kommer Gio begära en 5 minuters paus.
21-9. Kött 16, 21 17 och nu 9-21, alltså svensk ledning med 2-1. Och 5 minuters paus ganska säkert. Jaha, det är en bra match. Här kom Gio efter väldigt mycket, men det var ju ett par underbara bollar mitt i setet här. Det här showliknande draget över bordtennissporten gör till en verkligt attraktiv underhållning. Man behöver nog inte vara direkt idrottsintresserad för att gilla pingis. Här är vid ledningen 11-7. Ballongplockning från Gio. Konstigt nog, inte ett försök till stoppboll från Saike. Den klipper till varje gång. Alltså kinesen Saike bytte racket där och vann 21-9. Och nu sitter man ju faktiskt och undrar, vet Gio om att han bytte racket? Det är alltså Thomas Berner och Glenn Öst som sitter här och taktiksnackar med Gio. Lolo Hammarlund, Johan, som undrar om Gio vet om han bytt racket. Ja, Waldner är en fin idrottsman och en ödmjuk sådan. Det är ingen... Han vet vad det är frågan om, vad han ska förbättra. Det är ingen stöddig typ, inte, utan en ödmjuk ung kille. Som var allsvensk i bordtennis som 12-åring, ett underbarn alltså. Ja, här är delar av svenska landslaget, både killar och tjejer, i långa banor. Appelgren i mitten där tillsammans med Tickan Karlsson, nya stjärnan Jörgen Persson, Ulf Bengtsson, Jan-Ove Waldner. Sverige har ju nu ungefär 10 killar som håller hög Europaklass. Väldigt bred, precis som i tennis och slalom. Det kanske är våra tre bästa idrotter. Och här sitter förre världsmästaren Ichiro Ogemura och bredvid och talar med Stellan Bengtsson, världsmästare 1971 och som debuterade som tv-kommentator igår med den äran. Stellan, nu 31 år. Stellan har ju vunnit sock också, 2 gånger. Och idag så får vi se vem som ska ta ledningen i herrsingeltitlar. Kina har nämligen vunnit 7 titlar i herrsingel och det har också Sverige. Genom att Stellan Bengtsson vunnit 2 gånger, Hasse Alsér vann 2 gånger och Kjell Johansson vann 2 gånger och Ulf Tickan Karlsson 1 gång. Så är det klart för det fjärde sättet i Helsingfinalen.
kommer nu Lola Hammarlund tillbaka. Hur var det med racketbytet där? Kände de till det? Det verkar som att grabbarna han inte med upptäckt. Nu, om det har någon betydelse inte vet jag inte, men nu vet de om att det är en annan racket i alla fall. Det kan betyda lite grann. Fjärde sätet börjar alltså med Waldner som servare. Waldner har en serve kvar här. Väldigt sned, vinklad forehand. Och det är fem lika. Geo-servar. Svensk ledning för första gången i det här setet. Han reagerade där två gånger i fem. Åtta, sex. Det var en fin snabb serve. Det är 7-8. Antagligen nu, Saike. Den där serven är väldigt svår. Den är kort och hög, så han lurar Gio att angripa och sen så går det inte att få ner den på bordet. Fem raka poäng tog han i Saike innan Waldner nu kom över en boll och det är 9-11. Hjälva.
igen. 11-12. Håll lika. En serve på. De närmaste bollarna kommer nog vara väldigt viktiga nu, kanske avgörande för hela matchens avslutning. Så har haft ledningen med 2 poäng här i setet. 8-6 ledaren. Saike, en serv kvar. Han tog 3 poäng i fält här i kinesens serve. Gick upp från 12-15 till 15 lika. Saike ska serva. Från seger. Åh, vad fräckt! Han har 3 matchbollar. Waldner har 3 matchbollar. Nu ska legat under med 15-12 i det här fjärde setet. Två matchbollar kvar för Waldner. Ja! Ja! Ha! Vackert!
Det var en suverän seger. Jan-Ove Waldner, 18-årig stockholmare från Botkyrka, kom in. Vinner över Saike, Kina med 21-16, 21-17, 9-21, 21-18, 3-1 i set. Och då ska jag dra Waldners väg en gång till från det att han i första matchen då vann över Dvorak, Tjeckoslovakien, 3-0. Den andra, Böhm, Västtyskland, 3-1. Surbeck, Jugoslavien, 3-0. Fan Chang Mao, Kina, 3-0. Sekretär, Frankrike, 3-2. Här får vi se en fin boll när det står 19-17 i fjärde set. Nej, det var den där ja, när han skaffade sig matchboll och det blev 20-17, ja. Prisutdelningen här singeln kommer att äga rum om ett par minuter. Och jaha, och ni som vill se på mera pingen ska få göra det. Vi ska först ha en prisutdelning. Men självklart så blir det intervju med segerherren Arne Hegerfors. Sitter en intervjuhörna beredd att ta över när som helst. Och sen ska vi titta på herrdubbel. Final mellan Ungern och Sydkorea. Ja, välkommen till vår lilla tv-studio. Har du hunnit pusta ut och tänka efter? Ja, jag har hunnit precis, men det är inte mycket mer. Förklara vad som hände. Jag vann väl de två första, det var ganska hårda set. Och sen så i tredje kom jag under direkt och kom aldrig ikapp och han var ganska stor. Jag spelade för mycket mot hans backhand då. Jag bara loppade mot hans backhand, men sen på slutet började jag variera loppen över hela bordet. Så kunde jag vinna till slut. Det här är den första stora internationella seger. Ja, jag har vunnit en tävling i Sydkorea förut, fast det här är den största i alla fall. Fötterna börjar fungera bättre och bättre. Du hinner runt. Ja, det fungerar perfekt i den här turneringen. Jag spelar mycket föran och hunnit runt hela tiden. Fötterna alltså var otroligt bra. Är det det du har förbättrat mest? Ja, plus att mina servar blir mycket bättre än till exempel när vi hade en tävling i Ungern när jag torskade mot en kines där i andra omgången. Ska vi titta här? Mm. Matchbollen. Ja. Hur kändes det när du sträcker upp armarna i luften? Ja. Det var ju skönt eftersom jag hade torskat två finaler tidigare, två stora mot Appelgren två gånger då i Barbados och i EM då förut. Så nu har det lossnat, nu blir det fler stora segrar. Man kan alltid hoppas, men man vet inte. Nu har du slagit ett par kineser här. Håller ni på att tappa respekten? Ja, jag känner att jag nästan gjort det nu. Jag har ju slagit många. Jag slog dem i förra året också. Men nu, landskamperna före gick det dåligt mot dem. Jag visste, om jag spelar bra så kan jag slå dem. Det visste jag. Han fick aldrig komma igång helt enkelt. Du lyckades taktiskt manövrera ut honom. Ja, han stod bara kvar och blockerade hela tiden tyckte jag. Och jag kunde gå på med loppen då, överskudden. Han fick aldrig sätta igång och slå. Hur lyckades du hålla undan honom från bordet så att säga? Jag försökte låsa han och spela hans backhand där han inte så bra, men och sen överraskar när han går runt och loppar ut mot hans forehand då. Servarna bet perfekt också. Jag vet inte hur många poäng du vann direkt på serven. Nej, de stämde bra. Jo då. Jag vann många poäng på det. Vad händer härnäst? Nu är det en tävling i Finland. Sen kommer väl topp 12 då, de 12 bästa i Europa, mötas en turnering då. Det är ingen tvekan om att ni tydligen har haft störst nytta av att möta kineserna här ganska flitigt. Ja, det har varit. Det kanske ju, det gett resultat nu och det var bra att ha haft landskamper före så här, tycker jag. Nu är det VM nästa år. Kommer kineserna, tror du, med helt nya spelare då? Ja, man vet inte. Det beror på tävlingar före hur det går så där. De bästa kommer ju alltid. Finns det några som kommer att vara med på förra VM som kommer, tror jag. Men det finns alla chanser också att du blir bättre på det dryga året som går fram till VM. Du är bara början av din karriär. Ja, jag ska försöka träna bra. Då hoppas jag att det ska bli framgångar med. Ja, det är det de har klagat på dig om. Ja. Att du har tränat dåligt. Ja. Är du med om det? Ja, lite gör jag det. Men i början var det alltid att man inte tränade så bra när man var yngre. Fast nu på slutet tycker jag kört hårt hela tiden. Du är inte proffs och det är ganska ovanligt. Tänker du bli det? Ja, det finns stor chans att jag blir till nästa år.
finns det. Det blir Västtyskland för dig också då? Ja, det där är mest pengar att tjäna. Det är Västtyskland. Det pratas pengar då och då. Vinner man mycket pengar när man vinner sock? Nej, det är inte alls så mycket. Det går inte att jämföra med tennis i alla fall. Det gör det inte. Nej. Grattis, nu ska du få gå till prisutdelning i alla fall. Tack. Tack för uppvisningen. Ja. Jaha, det ska bli herrdubbel. Men först prisutdelningen. Herrdubbeln, det är sydkoreaner i final. Kim Wan och Kim Ki-tak. Och det är ungrare. Gamle världsmästaren i dubbel från Nagoya 1971, Tibor Klmapar. I par med en yngre ungrare som heter Zsolt Kriston. Svenskarna kom bort. Vi har ju många bra dubbelpar, men inte har de visat riktigt god form den här veckan. Appelgren och Tikkan Karlsson var i alla händelser i semifinal. Så det var ju inte så pjåkigt. Men vi har fyra bra dubbelpar här dubbel. Då tycker man att någon skulle gått fram till final som Gio gjorde. Här är alltså 17 lika i det avgörande sättet. Och ni då hade alltså Waldner legat under med 15-12. Och det var ju en väldigt fin slutspurt han kom i. Prisutdelningsceremonin, herrsingel. 17 lika gick han fram till 17-20 och 3 poäng i följd. Jaha, då är prisutdelningen, ja. Kjell Johansson ska dela ut pris. 3 gånger världsmästare i dubbel. Jan-Ove Waldner, Sverige. Ja, det är en väldigt fin kille, den här Jo Waldner, som var så valtig när nu har växt till sig och är en stor idrottsman. Och här får han priset av Kjell Johansson som har vunnit sock 2 gånger i herrsingel. Förutom plakett, sockviking, hederspriset, så får Gio också vandringspriset, en intäkt i vandringspriset Stiga Cup. Det är ingen tuff kille, Gio. Det är mera en mjukis. Och det är det man ska vara nu för tiden, har jag förstått. Tvåa, Saike, som kommer från Sydkina, en liten stad i södra Kina. Och Mikael Appelgren, Sverige. Semifinal alltså, Mikael Appelgren, Europamästaren, som fick stryk den här gången av Saike med 3-1. Och där är förre Europamästaren i singel från 1977, Jacques Secretin, Frankrike, som fick stryk här av Gio i semifinal med 3-2. Secretin vann för övrigt den förra tävlingen. För 2 veckor sedan i Ungern, då han slog Erik Lind i final. Jaha, det här var kul. Då har alltså Waldner vunnit ytterligare en stor tävling. Han vann ju i Seoul över Erik Boggan i USA i final. Men det här var en större tävling.
Sock brukar vi kalla för lilla VM. Här är hela världseliten med. Även om vi vet att Kina har några spelare till hemma som är lika bra som de här kineserna som är här. Sekretär, 35 år, still going strong. Waldner är ju svensk mästare, har jag sagt det. Han vann över Appelgren i SM. Vi räknar knappast SM längre, men det han har ju vunnit i den konkurrensen. Han sa ju själv här i intervjun att det var kul att äntligen få vinna en final. Jag har ju förlorat mot Appelgren i två stora finaler i Budapest och World Cup. Men han nämnde inte själv att han har slagit Appelgren i en SM-final. Och det gjorde han med besked i Uppsala. Herrdubben spelas i bäst av tre set. Waldner står kvar där uppe och det är så många fotografer som vill ha komma åt och plåta honom. Och där kommer Mats Strandberg från radion. Det ska bli radiointervjuer också förstås. Ska jag kommentera här? But 1918 it was not real, it was only a little bit. So you were a little bit younger then. Yeah, also young. Yeah. Now, take it up like that. Yeah. Do you remember it? Yes, sure. What do you say about this final today? Today? Yes. Today, I think this final is a very good play. It's very strong. Yeah. Why did he win? Why? The reason he won? Sorry? Why did he win? Yeah, this is today play. Service is very, very good service. She's like no good play this after service. This service return. Yeah. Service, she's like service and after attack also no good. Many lose. Then service, no shot. Yeah. First attack was very unsure. Yeah, all service long table. I say why he don't know now. Today. I heard he changed bet during the match. He changed racket after the two first set, yes? Yeah, I don't know. This is a new racket. I don't know. He maybe some special things. Right. This is no good. Ska vi ta en liten snabb översättning på det där också? Det är på det viset alltså att Sien Ting som alltså slog Kjell Johansson och sitter bredvid varandra här 73 i Sarajevo säger att Saike klarade inte av serveriturerna. Och sedan har han tydligen bytt racket också efter två set. Han var inte nöjd med sitt racket, försökte få till det bättre. Och han vann ju tredje set men sedan så gick det inget vidare. Sedan fick han inte igång sitt attackspel, säger Sien Ting. Och så säger han förstås att Waldner var bra också. What about the World Championships 1985? Will the same Chinese players be here? Yeah. Do you think so? Yeah. Or is it going to be an other Chinese team? Yeah, maybe some member a little change, maybe. Yeah. Because China
many young strong players. Många unga spelare. Yes. Maybe. Yes. Yeah, okay. Yeah. Yes. Can I ask? Yes, do. Take that microphone. Here, this time in Sweden, you have played a lot with the old Chinese style, the penholder. Yeah. Pimple out play, very fast. Yeah. Is that the future for the Chinese table tennis, you think? Uh-huh. To compete with the European play, more spinny game. Yeah. You think that that's the best type of play to beat the European? The fast attacking game with penholder grip. You understand? Yeah. Yes? China player this many now is many this penholder player. Yeah. In Europe, in the maybe first strong team in Sweden. Yes. Now it's many young player. Now it's forward up. Now in next World Championships, I think also maybe for man team, also these two team maybe. Yes. Det är strong att have some power team. Yeah. Jag säger alltså en ting att när det gäller penskapsfattning så har de ju många sådana spelare där borta. Han vet inte om det är den bästa typen av spel, det som Kjell Johansson frågade alltså. Men han säger också att svenskan har ett fantastiskt nytt ungt lag på gång, och det tror han kanske att Kina kommer med till 1985 också. Ska vi tala lite med Kjell Johansson också? Thank you very much, en ting. Och då flyttar sig en ting ur bild. På det sättet. Kjell, vad säger du om den här finalen? Ja, det var ju en oerhört stark insats av Gio. Han kom igång in i matchen väldigt tidigt tack vare att hans serve fungerade. Han hade väldigt bra variation på sin serve. Mm. Saike gjorde väldigt många misstag på serven direkt. När han då la över serven så fick Gio bra returer för att angripa då med sin oerhört bra varierade forehand topspin. När Gio också blev pressad i matchen så jobbar han tillbaka och försökte då vinna bollarna bakifrån, och det är väldigt viktigt mot kineserna, så att man inte när man då blir överspelat fram vid bordet då försöker chansa och ta matchen där fram, utan man måste då jobba tillbaka och komma in i matchen igen. Det gjorde Gio väldigt bra. Han hade också då en bra fungerande backa när han då blev ställd när Saike attackerade då hårt på Gios backan. Då tryckte han hårt långt ut i Saikes fåran ibland och spelade, tycker jag, ut Saike i större delen av matcherna. Tack vare servar, bra variation i sin forehand och också en bra fungerande backhand. Man såg ju också på Saike att han var konfunderad under hela matchen. Han fick inte in sin vanliga spelrytm. Han har ju en väldigt fin spelrytm när han är igång, som man såg då mot Appelgren i semifinalen. Va? Den fick han aldrig igång mot Gio. Och det har att göra med att Gio har då ett sånt otroligt varierat spel plus då maskerade slag, som man vet aldrig var bollen kommer mot Gio när han får läget. Vi har talat mycket om kineser. Är det Sverige som har framtidens bordtennisspelare istället? Ja, det är ju Gio Waldner. Det finns ju bara en Gio Waldner i Europa. Det är väldigt svårt att kopiera den spelstilen. Han har ju så otroligt mycket boll i kroppen, och sen då när han väl då är på bettet och fötterna fungerar, då är han svårslagen. Tack Kjell Johansson. Nu så pågår det dubbelfinal, herrdubbel i bordtennis också. Bengt Grive, Lodo Hammarlund. Och det är Korea som servar. Kim Wan och Kim Ki-Taek. Det är 16 lika i första set, och här spelar man alltså i bäst av tre set. Och här ser ni namnen. Tibor Klmapar och Zsolt. Det är Kriston som är servmottagare. Ungersk ledning då med en poäng. 16-17. Klmapar har vunnit VM tillsammans med Jonjör i herrdubbel. Det var 1971 i Nagoya. Och korinarna springer alltid i ring. Springer kring i ring i hagen när de har gjort någonting bra, som här nu. 17 lika är det. Då ska Kriston serva. Kriston, den långa ungraren, 22 år. Klmapar är 32.
och vann sock redan som 19-åring en gång i Trollhättan 1969. 18 lika första set. Setboll för ungrarna. Usha! 20 lika. Ska serva. Jo! Setboll nummer tre för ungrarna. Det är Klmapar som ska serva nu. Och det är Kim Ki-Taek som är servmottagare. Kör 2-20 för Klmapar och Kriston första set. Ja, det är alltså Kriston Klmapar som vinner den första set. 22-20 Taek. Ungern har inte haft några framgångar på ett bra tag i pingis nu. Ungern är ett av världens bästa bordtennisländer genom tiderna. Men Klmapar har ju sett sina bästa dagar, även om han har gjort en fin comeback. Han spelade ju inte alls här på 1,5 år. Och jag tror att han fortfarande är Ungerns bäste. Men det får vi nog se som ett svaghetstecken. Och Sverige slog Ungern i Budapest med 7-0 i Europaligan. Det vill säga alltså att även Marie Lindblad vann i singel och i mixed dubbel ihop med Erik Lind. Kriston ska serva andra set. Av koreanerna är 61. Kim Wang. Som alltså är till vänster i bild. I VM i våras i Tokyo så hade Sverige en jämn och hård match med Sydkorea. Sverige vann med 5-4 i lagtävlingen. Men här i Göteborg så vann herrlaget, det svenska A-laget, mycket klart över Sydkorea. Fyra, sex, Klmapar ska serva. Thank you.
6-7. Bästa koreanen, Kim Van, servar nu. Kantboll, 9-9. Koreanerna är pennfattare nästan allihopa. Det är sällan man ser några av de allra bästa i varje fall som har handskapsfattning. Den är vanligare i Kina. Ja, även vanligare i Japan än i Korea. Det är Kriston som servar. Det är 11-11. För Korea. Förra sopptävlingen i herrdubbel vann Zsolt och Kalinic, Jugoslav. Zsolt, Kalinic, som har vunnit både VM, EM och sock i herrdubbel. Ett annat bra dubbelpar som har vunnit här i sock. Två gånger förresten är Secretin och Birocho, Frankrike. Bengtsson har vunnit 3 gånger. 2 gånger med Kjell Johansson. 1 gång med Bo Persson. 14-16. 14-17. Så Klmapar som servar. 15-18. Ja. 16-18. Och en serv kvar för Klmapar. 7-7 till Korea som förlorade första setet. Och då ska det bli ett tredje och avgörande set här.
Damfinalen vann alltså Dai Li Kina över sin landsmaninna Tongling. 3-0. Och här svingen ska upprepa siffrorna. Gio Waldner vann över Saike med 21-16, 21-17, 9-21, 21-18. Rolf Nilsson omedelbart kontakta tävlingsledningen. Avgörande sätt. Kim Wang börjar serva på klampar. Klampar ska serva. Han har en väldigt fin forehand klampar. Med mycket överskruv i. Någonting liknande Waldners. Ledning, 2 poäng. Ja. 3-7. De klampar ju 5 poäng här i egen serv. Sverige har ju inte lyckats i dubbel här som jag nämnde. Appelgren och Uffe Karlsson, tittaren alltså, var i alla fall i semifinal. Men både i Schweiz och Ungern blev det svenska dubbelsegrar. Vann båda tävlingarna där. Med 4 olika spelare dessutom. Byte, 10-5 för Ungern. Det är Kriston som servar. Humör ser inte ut att vara det bästa. Men så länge de leder så är ingen fara. Men nu är de på väg att släppa 10-5 ledning. Nu 10-9.
Han kan bli mycket misslynt. Klampar. Och McEnroe-hållet. Det är 9-11 nu. Klampars toppade fåren gav poäng. Hela tiden och ger råd och anvisningar och för det mesta tror jag han skäller på sin unge medspelare Zsolt Kriston som nog aldrig, nej han har aldrig vunnit någon stor titel. Det är han på väg att göra här. 14-11. Han går på i ett streck. Klampa servar en gång till. Och det blir 11-19. Han gjorde 5 poäng igen i sin egen serv. Så blir det 10-0 i Klampers serv. Det är väldigt bra det. Han har dragit det tyngsta lasset här. Kriston är nervös. Åh, där missade en korean. Kim Wang var det. Och det är 6 matchbollar för Klampar och Kriston från Ungern. Och där vinner de skilje. Klart. Och vinner här dubben i Sopp 1983 med 22-20, 17-21, 21-14. Jag vet inte om vi har någon intervju på gång, kanske inte. Då kan vi runda av det hela med då att berätta ännu en gång om det finns kanske nytillkomna tittare. Att Sverige vann herrsingeln, Kina damsingeltiteln och Ungern vann herrdubbel. Jugoslavien vann mixeddubbel. Så att, som ni hör, det är ingen kinesisk dominans har det inte varit under den här veckan i Sockey Göteborg. Men lagtävlingarna i förrgår vann de förstås Kina både på dam- och herrsidan som väntat. Men på de här matcherna nu under de här i Sverige och landskamperna plus SOC så har faktiskt Sverige 9 gånger vunnit över kineser. 7 i lagtävling, 10 gånger till och med, 7 i lagtävlingen i lagtävlingarna och 3 stycken i
singlar genom Gio Waldner som har vunnit över två kineser och Appelgren över en. Och där har vi väl en trevlig, fin slutvinjett. Här singelfinalens segrare Gio Waldner från söder om Stockholm. Tack och god middag.